Vi behöver komma ut, vi behöver visa oss mer. Vi måste bli ännu tydligare liksom, och kanske lite mer professionella, och det ska synas mer tydligt utåt att vi är en superförening, och att just att det finns professionalitet, men det finns också den här värmen och att man känner gemenskapen, att det är verkligen trevligt att gå till Korpen. Visa liksom ungdomar, för ungdomar är ju den växande generationen idag, och vi behöver liksom visa vad det här är för någonting. Ja, det var några av många röster från Korpens möte i Stockholm i november med koncentration på ett medlemskap som är rätt i tiden. Och det är nu med fokus på det moderniserade medlemskapet som vi går vidare som ett led i vår Fokus Korpen-resa. Vad handlar då det nya moderna medlemskapet om? Jo, framförallt om att tänka medlem istället för deltagare, och att göra det enklare att bli medlem och att kunna påverka själv i sin organisation. Dessutom att medlemmar verkligen förstår att de är just medlemmar. Människor är mer vana att själva välja var, när och hur man vill idrotta, engagera sig. Det handlar om att bygga en relation som möjliggör engagemang och i slutändan också en möjlighet att påverka. Ny forskning visar att vi rör oss mellan olika engagemang i föreningar och organisationer. Då gäller det att möta behoven med ett framtidssäkrat tänk och ett, just det, moderniserat medlemskap. Och då är det exempelvis digitalisering och ett mer demokratiskt utformat representantskap något som tilltalar människan av idag. I slutändan vill vi ju att alla ska sporta och ha kul tillsammans, på samma villkor och med möjlighet att själva kunna påverka. Så därför finns nu ett remissförslag som utformats av vår projektgrupp, allt baserat på en massa input från medlemmarna och en strategigrupp. Några av de viktigaste punkterna är det tydliga och enkelt utförda medlemskapet, en gemensam central administration och lättare för individen att själv påverka inom organisationen. Det är bara ett förslag än så länge, och därför finns fortfarande möjlighet att påverka förslaget. Gå in på korpen.se och klicka på ett medlemskap rätt i tiden. Sen kan du själv svara på enkäten, kommentera, diskutera och lufta dina åsikter. Ta chansen, du har fram till den 11 mars på dig och säga precis vad du vill.